och välkomna till Sundhult. Nästa vecka så är det dags att köra en tjur till slakt. Till Östre gårdsslakteri som ligger sådär 3 mil härifrån. Och förra gången som jag körde dit med traktorn så blev bromsarna varma på vägen hem. Så nu tänkte jag att jag skulle kolla hur det står till. Om det bara var så att det hade hängt sig eller om det fortfarande är ett problem. Trögt och drar runt. Eller fruktansvärt, det beror på hur stark man är förstås. Men det tar i alla fall här. Den är lite på andra sidan också. Andra sidan så är det betydligt lättare. Bytte den här slavcylindern i höstas. Det kan helt enkelt vara så att det inte blir riktigt bra justerat. Den finjusteringen som man gör är rätt enkelt. Så att jag testar att göra det igen. Så hoppas jag att det bara är det som behövs. Skåpa här. Innanför den så sitter muttern som man finjusterar bromsen med. Och då ska man släppa efter så att hjulet snurrar fritt. Och sen ska man vrida åt det så att bromsen börjar ta. Och sen ska man släppa på den en och ett sjättedels varv. Då rullar det nu och sen ska vi hitta läget där den inte längre rullar. Där. Då får vi rita på muttern. Jag har ritat på hylsan här istället för det är lättare att se. Där har vi ett varv och så ska vi ha ett sjättedels varv. Då ska vi se här. Tredjedel blir så, då blir det sjättedel. Då har vi en sjättedel där. Är det rätt nu så ska ju hjulet gå lätt. Och det verkar den ju göra. Ja, då är det nog dags att provköra det helt enkelt lite. Det passar ju rätt bra att hämta kärran som vi lånar utav en granne. Och det är väl en halv mil kanske? Det är ju priset på allt bränsle är ju högt nu. På VO är det drygt 28 kronor liten. Men det är ju fossilfritt. Så det får det helt enkelt vara värt. Vi har det så bra att vi har ett gårdsslakteri som ligger bara 3 mil härifrån. Östre Fårfarm. Från början så slaktade de bara sina egna får och sen har de utökat till att slakta andra och även nöt och gris. Och de är väldigt bra där på Östre. Så vi kan köra dit själva med traktor och kreaturskärra. En öppen kärra. Där djuren inte behöver vara stressade över att det är något konstigt. Vi kan lasta in utan att det är några främmande människor. Och sen när vi kommer till Öströ så är personalen lugn och inte stressade på något sätt. Utan djuren får gå av själva i sin egen takt. Det vi behöver fixa några dagar innan vi ska slakta är intransportsedel och styckningsschema. Intransportsedeln, där intygar vi att djuren är friska och även vilka djur det är som ska slaktas. Och det är ju någonting då som Livsmedelsverket kräver att det ska finnas i förväg. Så att när veterinären ska besiktiga innan slakt så finns det papper på vad det är för djur. Och de kan anteckna om det är något som inte är bra. De kollar ju till exempel att djuren är rena och friska när de kommer fram till slakteriet. En stor fördel med att slakta på sånt här litet slakteri, det är ju att de tar hänsyn till hur vi vill stycka. Till exempel om vi vill ha färs eller om vi vill ha skärkrovara och även hur olika detaljer ska styckas. Till exempel om vi vill ha läggen hel eller om vi vill ha den färs eller skärkrovara. Vi låter ju sen Lillegården i Varberg göra olika skärprodukter utav köttet. Till exempel falukorv och grillkorvar och så. Förra gången som vi slaktade så tog vi rätt mycket skärkrovara. Och
Och nu håller Lillegården på att tillverka de korvarna så att vi ska kunna ha det och sälja till påsk och när grillsäsongen drar igång här nu. Så den här gången så får vi nog ta nötfärs istället utav de delarna. Då. Mamma, har du sett lite färdig ut? Sen har det förändrats ganska mycket vilka detaljer som är populära. Nu är det mycket av de här grilldetaljerna och även de som är bra att köra i sous vide. De är väldigt populära. Rostas, flankstek, flapsteak och så vidare. Rostas är en del av rostbiffen som är väldigt bra formad. En ganska jämn form på den, vilket gör att den är bra att grilla till exempel. Få jämn temperatur i den. Flanksteken är ju också bra för att den är platt. Men den får man ju istället tillaga lite längre tid då. Något som har blivit rätt populärt på sistone är rostlock. Det är en del av ytterlåret som sitter utanför rostbiffen. Den sitter alltså som ett lock. Och den kallas även rumpstek eller picanha. Picanha är ju från Sydamerika då. Och där grillar de den med en rejäl fettkappa kvar. Och så grillar de den hela dagen. Och det är ett väldigt smakrikt kött, men det är ju lite grövre. Men det är kul att vi i Sverige har börjat använda mer utav de olika detaljerna och inte bara kör på färs och grytbitar. Nu ska vi känna efter här nu om bromsarna har blivit något varmt. Vi har kört. Nej, inte det minsta. Nej, bra. Ska det nog vara okej? Skönt. Thank you.
Så där, ja, då var det ju även provkört med lite kvigor i vagnen. Och fortfarande inga varma bromsar. Så nu är det gott hopp inför slaktturen i veckan. Men nu så säger jag hej hej från Sundhult!